Hej hej, vill välkomna er till basketkort Manges hörna. Basketkort här i Tronky Donkey. Vi har Nora med nummer 77, 77 on her back. Jo. Här står hon, levande legenden. Vi ska se, vad är det du har lovat här nu då? En tvåpoängare. Tvåpoängare? Ja. Mm. Nej, är du fin då? Nej. Jo, är du grym i basket då? Va? Är du grym i basket då? Ibland. Ja, men jag tycker att du är jävligt bra. Ja, men det tror jag. Ja. Ställ mig på lite avstånd här. Nej! Uff! Ja, men kör en till. Nej. Nej. Vad skrattar du åt? Här ska jag bara. Nu då. Nej. Yes! Kör nu då. En tvåpoängare. Va? En tvåpoängare nu. Nej. Men nu är det nerver, mycket nerver här. Ja, det är det när det filmar. Ja. Men du, vad sa du att du hade kört vinterträningen någonstans? Vilken vinterträning? Ja, men du måste ju ha tränat över vintern. Jag har kört vinterträning i Madagaskar. Uff! I Madagaskar? Ja. Fy fan, körde du själv eller körde du i lag eller? Ja. Ah? Det var bara jag. Ja, du körde själv. Ja, ja, men kombinerar du det med någon solsemester då, eller? Nej. Nej, du bara träna. Vad kör du för något då? Kör du mycket fys, eller? Va? Kör du mycket fyspass, eller? Ja. Ja. Det gjorde jag. Ja, det gjorde du. Jag är ju bättre än i Ja, det är det. Ja. Fan vad gött. Fan vad, nej. Fan vad brun du är. Fan. Nej, du hann inte sola någon. Jag har. Ja, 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 ja. Det är ju, de sätter jag ju nästan varje gång. Ja, men vilket lag är du spelar i? Team? Team Red Bull. Red Bull? Nej, Red Bull, ja, ja. Fan, snabbt tänk. Vad sa du? Här är Samuel. Uff. Det går inte när det filmar. Okej. Ja, så att var är du då? Är det bara kameramannen? Ja, just nu är jag det faktiskt. Ja, ah, uff, nu är hon tung alltså. Får jag testa att kasta? Ja, det får du. Får jag det? Ska du filma mig då? Vad roligt. Håll inte för kameran bara. Jag råkar göra det först. Jag ska bara visa upp min outfit. Vad har du på dig för något då? Nej, det är Glenn Strömberg vet du, för hela stanten. Ja. Det är Strömberg-shorts. Strömberg, sen är det strumpor från Stadium. Jag är sponsrad nämligen av Stadium. Aha. Ja, de har sponsrat mig, vet du. Ja. Och så kör jag med Nike. Vet ni köra? Här är Michael Jordan. Kan ni Michael Jordan. Men, jo. Nej, ni köra. Men nu? Ja, köra jag. Ja. Nu ska jag kasta två pengar där. Men jag ska spela. Men får jag kasta? Hur ska jag kasta då? Magnus får spela. Är du med? Ja, jag är med, men... Jobbigt. Nära, jag tar den då. Rakt in i väggen. Jag gjorde en mål. Vad bra, duktig. Duktig, ja verkligen. Jag kan dra en tre poäng härifrån också. Ja, gör det. Oj, ja verkligen. Du börjar komma igång här. Ja. Jätteduktig. Jag har kört med vinterträning nere på Kreta. Jaha. Jag och 10 gubbar. Vi körde triathlon-träning och grejer också för att liksom komma in i stimmet va. Så att det var jag och Håkan, Bullen, Challe, Kalle och Balle och Ralle. Vi körde 10-veckorsperioden nere på Kreta vet du. 10 veckor bara? Ja, ja, ja. Ja, jag var där hela vintern. Intensivt, hård, intensiv träning vet du. Mm-hmm. Vet du. Ja, så var det vet du. Så vi körde utan boll hela... Nej, hur gjorde ni då? Nej. Ingen semester, ingenting, ingen sol, utan vi körde bara fys. Det är mat ens. Jo, massa mat alltså. Körde mycket fett och reducerade kolhydrater, så vi hade energi, vet du. Ja. Nej, det var så. Du ser. Ja, verkligen. Så att, du vet, man kör utan boll, du vet, man måste tagga på bollen sen, så då sätter man alltihopa sen. Mm. Så sett Balle där nere, vet du. Han var jävligt dålig form där nere. Sen när han kom hem så satte han 7 trepoängar på rad. Nej. Jo. Helt proffsigt.
Torrtuna så här va? Ja. Torrtuna så här va? Så vad menar du? Mot Torrtuna? Bra. Ja men för du vet hur turna va? Titta vad jag tror på! Det är minst lika viktigt vet du. Oj! Han behöver hjälp med sin sko. De är minst lika viktiga vet du. Han behöver hjälp med sin sandal. Oj, har du varit runt av sandalerna? Michael Jordan? Ja. Jag kan lysa här. Oj. Jag kan lysa här. Mm-hmm. Du får inte skjuta på oss. Men kan du hjälpa mig? Nej. Så han behöver hjälp. Så förra året körde vi backhoppning vet du. Nej. Jo. Mm. Så, det är kaboband här vet du. Så. Vilken tåbira. Nej. Ja. Jag bara prova bollen. Ja, det får du göra. Så. Ska säga då till kameran. Så. Får prova. Ja. Nej, men så att vill ni ha något träningstips eller någonting från coachen va? Så ringer ni mig bara. Så får ni bästa tipsen. Kreta 10 veckor. Bara fys, ingen boll. Ringa mig också. Ja, det går ringa Nora också. Ja. Får ni riktigt bra tips. Madagaskar style. Ja, hej. Hej.